meddelande från vår... Det var ett meddelande från vår sponsor. Det ska ju till nu till helgen för här år. Jag tänkte jag börjar då sjunga med en gång. Här kommer en sailor boy. Här kommer en sailor boy. Från sjön där jag gungar i dansen jag slungar. Här kommer en sailor boy. I Hamburg, i Hall och Marseille. Där mitt minnen jag glömmer sig. I tårar jag speglar mig när jag bort seglar. Här kommer en sailor boy. Den här mannen är anledningen till att vi är här idag. Han heter Carl Svensson och han kommer från Orust. Och det var precis nästan på dagen 102 år sedan han föddes. Han föddes den 15 april 1921 och han dog den 7 juli 2002. Och idag är vi speciellt glada. För att ni kommer att få se att hans två barn är här. Där! Helene och Tommy! Och vi som bor på Tjörn, du vet ju det att Helene har ju varit på korgubben i alla herrarsår. Men nu är hon bara där ibland. Och Tommy, han är känd som Tommy på banken i Henoa. Där vi har jobbat i många år. Svarte visböcker, jag vet inte om ni har några sådana hemma, svarte visböcker, det var ju det man skrev för hand, visor förr i tiden. Min mamma har skrivit en sån här, men det är religiösa visor, men Carl Svensson, han skrev visor om sjön. Och han följde en gammal tradition som man har ute på, hade på 19, på de stora fartygens tid, att man sjöng ombord och använde då sig av sånger som man skrev av, man skrev av varandra böcker helt enkelt. Gammel sjömatros föll någonstans på Tjörn. På farfars gamla vedgalliat jag tog mitt första törn. Men stugan ut i Kyrkesund mig tyckte snart för kvar. Jag längtar ut i vida värld, jag vill ett öppna hav. Jag minns ännu väl den dagen hemifrån jag drog. Och ifrån farmins koster utav alla avsked bo. De stod där alla, far och mor och som min lilla vän. Jag undrar om hon ogift är och väntar på mig hem. Man vet aldrig. Sen har jag luffat vida kring och sett vår jord så rund. Jag allt dess goda pröva var men är en slidig hund. Mig aldrig först bekymmer över denna världens dom. Att strupen ofta torra gång. Min plånbok ofta tom. Det klockan var tom, jag var ju på kroppen igen. Sen det kom ett stort grått skägg bara brum, och körde iväg oss bort igenom. Och Anke, vi hade ett ankare där fram som vägde 3,5 ton. Och där var vi fram och surra. För den låg och skångrade fram, för den höll på. Det var ju dumt att kasta ankare med till stormen där, så att vi fick det i ordning på den. Och sen hade vi en segelmakare ombord. Det var en rolig gubbe det. Han hette Gamle Segel, kallade jag honom. Han var så där riktig sjöman var han. Och när vi var uppe i riggen där och klättrade och andra, så var han uppe också. Det var en gammal gubbe. Men han var uppe och hjälpte till att ta ner segel och sånt där, den här gamla gubben. Och rätt som det var så stupade han rätt i däcken. Jesus, han fick ett stort hål i huvudet. Och så fick han, någonting här i bröstet, så han tappade andan alldeles. Han var alldeles här. Nu vill vi bära in honom i sina sjukhus och lägga honom där. Gammel god te, här går aldrig bra. Tänkte, yes, hur ska det här gå? Men han fick ligga där i alla fall. Han hade susat öronen på en dag. Det är klart det susade öronen, men han ramlade bra när det gick. Det var det. Men då tänker jag så här när jag står där vid däck och har runda kaponer och pisar på väg runt. Så tänker jag så här att kommer jag hem någon gång? Det är ju hemskt när det är så. Och då hade vi en skeppare från Majorna. De hette Lundgren. Han hade passerat kapon 40 gånger. Så vi var ju trygga i hans befäl. Så det kändes ju bra på ett sätt. Men man undrar om man kommer hem någon gång. Så då stod jag där vid ratten en kväll här.
Men så här berättade han för mig. Så här satt han där och sjunde för mig. Det kvittar vilket skepp du far med Båtsmanölja. Det kvittar vilket skepp du far med Båtsmanölja. Varje skuta är en värld av segeltackel och av tåg. Och en slid i storm till väders och till rors. Ja, tänkte man, det är ordet. Spelar ingen roll vad jag seglar om dig. Det är detsamma vart du seglar på Båtsmanölja. Det är detsamma vart du seglar på Båtsmanölja. Ty i varje hamn är du en gäst på första bästa krog. Och det blir man ju. Och en madam som tar dig hyra för en natt. Det är detsamma om du hamnar på Båtsmanölja. Det är detsamma om du hamnar på Båtsmanölja. För du träffar säkert vänner på båda ställena. Så slå i ditt glas och spela med och sjung. Ja! Jag visste inte vad jag var igår. Utav den norske vännen kan haja nu jag var. Och med en gammel stimer mot öppet sjö det var. Och det går ej att beskriva det ledet liv jag leva fick. Och mår det bland befälet som jämt vid vägna fick. Till slut i runda länsgränd och kom till Dovers hamn. Där smet jag med min sjösäck och lugnen kom i land. För jag tänkte Båtsmanölja en gång man lura kan. Men sedan blev han bättre och bockar sig min stall. Ja! Tack så mycket! Nu närmar vi oss. Nu närmar vi oss. Nu tänkte jag så här. Nu är vi ännu Dover. Nu är vi snart hemma. Nu är det lika, men nu tar jag chansen och ska jag se om jag hittar en båt hem till Göteborg. Så kan jag ta tåget hem upp till Orust och så kan jag gå till Konjefjorden som jag älskar, Konjefjorden. Och där kan jag bygga mig en stuga för nu mönstrar jag. Nu får det vara bra. Nu får det vara bra. Jag har köpet färdigt på havet och nu ska jag hem till Konjefjorden. Och så står man där på den här båten, fick jag hyra med en båt som skulle hem till Göteborg. Och då står man där också och tänker man, det är sista gången. Och så står den där så kommer den och så rundar den där nere vid England, sydkusten på England och så svänger den lite grann uppåt nordostet och tänker den, oj, nu står hemma. Och så kryssar den och så kommer den och tänker den, undrar när Skagens fyr kommer då? För det var så den märken hade, antingen så var det Skagens fyr eller också så var det där fyr som är utanför Lindesnäs där uppe på Norskelandet. Men vi kom ju alldeles så nära till Skagen där, så helt plötsligt så jag vet inte, när den står där med den här hatten så står den där och kikar, du tror ju ser ljus överallt. Så står den och kikar och där uppe, där fram ska det komma en fyr så småningom. Och när den kommer fyren så har den bara 12 timmar hem. Tänker jag, det är här vi kommer. Och så kommer den så småningom. Massa år nu, så jag har blivit en grå gammel gubbe. Och jag bor här och jag har det så jättebra. Ibland kommer det någon badgäst som jag kan lura. Och så går den och fiskar och lägger garna. Och så går den på dans så uppvaktar en töser. Jag har så bra så det är nästan morslöst bra. Och ni ska få följa mig nu på min ålderdom.
så ska ni få följa mig hela vägen fram till dess att jag flyttar in på en. Jag vet inte om ni har hört talas om det, men det har kommit något nytt nu. Det här på, nu har vi ju närmat oss ungefär på 40-talet nu, så det har kommit något som är väldigt fint som ni kommer att märka att jag har flyttat till sen. Men det kommer lite senare. Men jag tänkte nu när man kommer här, vet ni vad koldioxid ligger, du vet, innanför Malmöströmmar. Och Flaskor har vi närheten och det är ju så vackert här uppe i de här trakterna där. Så det är så fruktansvärt bra. Nu har de precis gjort den här Björnsundskanalen, den här som kallas för Malmöströmmar, de har sprängt den. 1932 så sprängde de färgen. Vi har sån här beredskapsarbete. Så vi har ju stor och fin reja när vi ska segla ut över fjorden där ute. Och det gör jag ibland med mina badgäster. Då går jag ut och seglar med dem och de vill ju ha frisk luft allt möjligt i den här ersättningen. Jag har ju... en tatuering. Den vill du se, va? Jag har min garderob här. Den här har jag haft med mig på alla båda som jag har varit på. En min sjömanskista. Och den här, den har jag ärvt utav en kamrat som jag seglar med i många, många herrans år. Och sen när vi var på väg hem på Nordatlanten så var han uppe i riggen och så ramlade han rätt ner i skön. Så han försvann i skön. Jo. Och då fick jag ärva den här kistan utav honom. Och det var jätteroligt. Så att det, man ser, här har man ju kläder och gamla minnen och sånt där. Så vi ska se här. Här har jag mitt korall. Som jag hämtat när jag var ute och sejlar i Röda havet. Ja. Och det är så här du tänker när du minns det så där. Vad roligt vi hade när vi seglade på den seglatsen. Eller vad hemskt en kapten var. För han var slavdrivare där. Men sen har jag en så här. Här är hon. Som jag försökte fria till honom. Jag hade tänkt, vi var nere nämligen i Indien. Var vi på en sån här sittast i Indien. Så tänkte jag så här att den här tösa här, hon ska ha en sjal. En sjal ska vara. En indisk sidensjal ska vara. Om hon är kvar när jag kommer hem. Hon inte har gift sig. Det hade hon. Hon hade gift sig. Tycker ni? Jag har kvar det, jag tycker hon är så grant, jag tänkte att jag tar det. Och så har jag med, jag har kvar den här, så är det någon hugad spekulant, så ska du se, här har du den. Man vet aldrig om man råkar ut för det här livet, det kan hända, det är för ett höst till. Så har jag ju den kvar. Jag behöver inte åka ner i Indien igen. Den kunde du ta med mig när jag dansade här i dördags. Det var ju dritt. Ja, det är så roligt med de här grejerna som jag har. Det är sådana minnen som ligger i de här, så det... Och en sång, det är väl det? Ja, det har jag. Jag ska sjunga sång om min garderob. Så säger han sen, då kommer man att tänka på gamla grejer. Minns du där nere i Kina, när vi gömde konjaksfat som i Shanghai vi sålde till en japansk pirat? Jag undrar många gånger vad piraten sa då. Han i konjaksfatet bara vatten träffa på. Ja, det var de glada tider som man tillbaks ej får. Nu har vi svinden friskat och jag får väl hissa på. Vi träffas om mig förr när livets fett var ut en dag. Som bossman har du mönstrat då och skeppade det är jag. Av skutor med välkända namn.
Ibland syntes följa dra fisk i sin båt. Ibland hörs från trappan en dragsved slå. Och visor som handlar om avsked och grån bland flickorna i Santa Cruz. Borta är du, båtsman Börje, och stugan för länge sen. I kassen där vårorna följa finns kvar knappt ens en sten.